Kör du, vi väntar. Det är ingen att vara nervös över silken. Nej, jag är nervös. Ja, du börjar man inte. Jag börjar bli nervös. Men gör lugnt, ta mitt lugn. Ja. Varmt välkomna till ytterligare ett jaktavsnitt här på kanalen. Och jag är äntligen återförenad med dig, Emilia. Ja, jättekul att du är här. Tack snälla. Och det är ju första dagen på älgjakten. Både för mig och för er här uppe. Jättespännande. Ojagad mark. Ja. Det är alltid spännande. Och ni som såg liksom förra årets avsnitt där jag var och hjälpte dig med, så blev det väldigt spännande, men jag lyckades inte skjuta någonting. Nej, det är ju lite påbackning av gubbarna här, att du skulle ju ha tryckt av, Gabriel. Man fick höra där lite grann, om man säger så. Och nu då? Nu har ju Emilia startat en YouTube-kanal också. Emilias jakt på smaker. Så ni måste in och prenumerera på den kanalen också. För att vi startar idag en liten miniserie när vi jagar ihop. Yes. Så är tanken. Ja, vad är tanken? Kan du ta det? Vad är tanken? Vi ska jaga i lag helt enkelt. Det blir lite älgjakt. Det blir lite jakt på rabbis. Jajamän. Ja, och så blir det lite toppfågeljakt. Vad tror ni om det? Helt magiskt. Jag har inte jagat toppfågel någon gång. Nej. Så det ska bli jättespännande. Och jag har aldrig jagat rabbis. Exakt. Så att, och då är tanken så här, vi gör ett avsnitt på min kanal, ett avsnitt på Emilias kanal. Och den här gången så blir liksom starten på min kanal. Och sen kommer ni få se fortsättningen på Emilias kanal. Så ni måste hänga med och prenumerera på Emilias kanal. För nu drar vi igång med älgjakten 2020. Vilka är det som ska gå med hundar? Micke Johansson och Johan. Då är vi här. Första passet på första älgjaktsdagen 2020. Och så man har väntat på just den här dagen. Alltså, älgjakten är det som startar egentligen hela jaktsäsongen. För mig i alla fall. Man får jaga lite rådjur där innan. Men just älgjakten är någonting magiskt över det. Alla är som liksom på spänn och som barn dagen innan julafton. Så man kan inte sova. Och det är liksom spänning i hela luften. Även de här äldre gubbarna har ju verkligen det här i sig. Nu hoppas vi på det bästa. Nu kör vi. Nu är det spännande. Nu ska de släppa hundarna. Nu var det precis ett rådjur som sprang förbi här. Men det gick så jäkla fort. Det bara hoppade här. Här fram över vägen och så in här i ungskogen. Så det gick så fort. Sen ska man inte skjuta ett rådjur eller efter en hund. Det är inget bra på älgjakt. Då blir inte husen och glad. Nu har jag haft en av hundarna hos mig. Tyvärr så drev ju den ett rådjur och inte en älg. Men det blev väldigt, väldigt spännande. Nu ska ju en av hundförarna ta ett omtag med hunden, vilket betyder att den kopplar hunden. Och sen så går iväg med den så den kommer ifrån det här rådjursspåret och sen så släpper de den igen. Så har vi lite tur så kommer de ju med en älg till slut. Så där då, det var första själva såten avklarad. Väldigt lugnt var det. Ett rådjur såg jag, vi fick inte upp någon älg. Och jag tror inte någon har sett någonting annat än det här rådjuret som vi fick se. Nu ska vi återsamlas, kanske fika lite, käka lite lunch och sen så på det igen på eftermiddagen. Fy fan vad gott. Känner du? Ja, den var väldigt god. Känslan, västerbottenost. Aha. Kantareller känner jag också. Kantareller. Oj, oj, oj. Det har du gjort bra. Ja, jag tycker det. Nu har vi fått lite mat i magen. Nu är det dags att dra vidare.
Nu kör vi. Det var ju lugnt. Kan man lugnt säga. Det kan man lugnt Första säga. såten. Ja. Nu hoppas vi Ett rådjur. Ett rådjur. Ja. Ett rådjur. Visst. Så kan det gå. Och lite tjädrar och någon ekorre hit och dit. Men annars så var det lugnt. Så nu hoppas vi på det bästa. Då har vi ju jagat och det var ju vackert väder men det blev inte så mycket att tillaga. Imorgon ska vi bjuda jägarna på lite lunch. Lite lunch, det blir vildsvin, långbakat vildsvin. Kan man tacka nej till det? Nej, det tycker jag verkligen inte. Och det här har ju du bakat innan. Ja. Kan du inte bara lite snabbt ta oss igenom hur du har gjort det? Jag har rimmat, det här är en spädgris vi pratar om, eller spädgris, men en lite mindre vildsvin som jag har skjutit och sen har jag rimmat den och sen har jag marinerat den och sen har jag bakat det på 70 grader i 12 timmar. Och då släpper den rätt mycket vätska och den vätskan silar vi av och sen kommer vi reducera ner det, smaka upp det lite, dra isär köttet och sen blanda upp det med vätskan. Yes. Och till det här så blir det alltså väldigt enkla tillbehör, men det blir ju ett tortillabröd från din bok. Yes, det blir tortillabröd. Väldigt enkelt, det blir som en taco det här. Och det ska man tänka generellt tycker jag så när man är ute i skogen, att det ska inte vara för krångligt. Absolut. Nu kommer vi liksom göra tortillabröd, gör vi ju själva såklart. Och sen så gör vi det med en blandsallad med grönkål, lite härliga örter och morötter från landet här som du har varit och plockat. Och sen så lite tomater, gurka och sen hade du picklat rödlök med... massa chili. Ja, grymt. Allt här på bordet kom ju från gården liksom 50 meter i diameter omkring oss. Det tycker jag tog i, det är 15 meter. Ja, 15 meter. Och det är det jag älskar med sånt här. Vi liksom tar vara på det som naturen har gett oss. Och till det så ska vi göra en kraftfull örtig majonnäs. Och sen får jägarna det i ett litet tortillabröd med allting på helt enkelt vid skogen. Ja. Så du ska köra tortillabröden? Jag ska köra tortillabröden. Jag har förberett degen och i den här degen så är det vetemjöl, vatten, lite olja och bakpulver och salt. Jag tänker dela upp det här i små bollar och sen tänker jag börja knåda ut dem till rundlar. Det här receptet kommer ju från min kokbok Pangmat från Silsjönäs. Har ni inte köpt den redan tycker jag ni ska in och klicka hem den. Länk finns också här nere. Så nu börjar vi med bröden. Du kan ju få ta vidare på majon. Yes! Jag kommer ju slå en helt vanlig majonnäs här. Som vi kommer smaksätta med väldigt mycket örter. Som vi tycker och tror ska liksom funka ihop med den här spädgrisen. Ja, så det blir liksom timjan, persilja, dragon, ganska lite kryddstarkt från dijonen och cayennepeppar. Sen, där jag gick lite igång på som jag hittade där inne i köket, det är den här, jag öppnade på den här, vad är det här för någonting? Vad har gjort? Vad har gjort den här? Så bara, det här är ju kräfter, men det är alltså en krondillsolja. Yes. Och den ska vi också gå i med ganska rikligt så man får den här krondillstouchen. I en majonnäs då helt enkelt så är det ju bara äggulor och då är det 3 stycken äggulor. Och för er som har hängt på den här kanalen ett tag så har jag gjort ett avsnitt med just majonnäs. Så där någonstans är själva majonnäsen klar. Nu ska den smakas upp och sen så ska den delas upp och göras lite såser på. Men innan vi gör såserna så ska jag visa 2 andra varianter. Jag kommer också göra en vegansk majonnäs.
Och sen så kommer jag visa dig ett snabbare sätt att göra den här majonnäsen på. Så man kan göra det på lite olika sätt. Och där kan du också kika in om ni är lite osäkra och det går lite snabbt här. Dijonsenap och äggula, både senap och äggula har ett bindämne i sig som binder. Och vi ska ha ganska mycket senap för det kan bli ganska gott faktiskt att göra som en liten dijonäs som man smakar upp. I en majonnäs kommer ha vinäger, du kan egentligen ta vilken syra som helst. Sen är det väl relativt viktigt att tänka på att alla komponenter är lika. Sen är det väl relativt, vad fan är det jag ska säga? Viktigt! Sen är det relativt viktigt att alla komponenter i sin majonnäs har ungefär samma temperatur. För annars kan det skära sig, annars är det bara liksom mångla på. Eller vad skulle du ha sagt här? Mångla. Det är lite ditt ord. Mångla på. Ja, men jag har sagt nej, men jag tycker om det är någon som skulle kunna säga det så är det då är det mångla. Mångla på den här bara. Och nu tänker jag gå i med den här dilloljan. Krondillsoljan. Brassa på lite. Riktigt gott. Hur tänker du när du gör tortillabröden? Jag gör en deg som blir ungefär som en örsnibb. Liksom. Lite så här härligt mellanmjuk fast ändå fast. I konsistensen? Ja, känn på örat och så känner du här för att känna örsnibben. Ja. Ja, visst är det örsnibb? Så där ska en öronsnibb kännas? Så här ska en öronsnibb kännas så ni vet. Ska vi smaka av den här lite grann? Du, den där krondillsoljan gjorde ju sitt faktiskt. Hur har du gjort den här oljan? Det är bara svensk rapsolja och krondill. Massa krondill, typ 15 klasar i en sån där burk. Häll på en halv liter olja, låt stå 10 dagar, sila av. Och nu kör jag bröden. Nu har jag kavlat ut ett bröd och så steker man det på rätt hög värme. Och det är i en torrpanna, sa du det? I en torrpanna, ja. Absolut. Inget fett eller så. Och sen, det viktiga är att man lägger dem i en handduk efteråt. För att då behåller de sin fuktighet. Och i det här fallet då, när vi gör det dagen innan? Man kan göra det dagen innan, men då skulle jag rekommendera att lägga dem i en plastpåse sen när de har svalnat. Ja. För då håller de sig mjuka och goda. Och man kan också frysa in dem, det är ett jättebra sätt. Nu kan det tyckas som att det ser ut som att det här är mycket örter. Och det är det också. För det ska ju vara en örtmajo det här. Så det ska ju verkligen smaka galet mycket örter. I vårat fall här så ska vi servera en ganska liten portion. Så man får ju inte alls mycket av den här majonnäsen. Och då måste alla komponenter smaka ganska mycket. Och ett tips här nu när ni gör bröden, det är att ni delar upp, som jag har gjort här, små bitar så att glutenet får slappna av. För annars så stretar den ju emot den här när man ska kavla ut den. Så gör små bollar som är redo, men inte för många för då torkar de. Och så kavlar ni ut dem till en liten rund tortilla så här. Och det gör inget om den inte blir exakt rund. Det är härligt om den har lite egen form. Som sagt, nu saltar jag pepprar här väldigt mycket. Så skulle vi smaka bara den här, då skulle det smaka väldigt salt, mycket örter och ganska pepparstarkt. Även lite syrligt liksom. Men allt det här tillsammans med den feta, härliga, liksom såsiga grisen sen. Det kommer gifta sig magiskt. Ja. Nu ska vi bara portionera det här i spritspåsar så det är väldigt enkelt att ta med ut i skogen. Och sen så är det en sallad som ska göras. Sen är vi klara. Sen är vi klara. Och här nu har jag inte skalat de här eller för att det sitter galet mycket smak i skalet. Och det sitter mycket näringsämnen. I skalerna? Ja. Gör det det? Ja, det tror jag. Det tror jag. Säkert. Gör det? Ja, det tror jag. Jag hörde det när jag var liten i alla fall. Har inte ni också fått hört så här? Det sitter jävligt mycket bra saker i skalet på pärorna. Eller så var det kanske mamma och pappa som inte ides skala. Pärorna är ju för fan potatis. Ja, men det är samma morot. tänker jag. Jag tänker det är samma. Det kanske är tveksamt om det är någon doktorand på näringsämnen som kollar på den här kanalen. Men om det nu är det, kanske du kan skriva i kommentarsfältet. Och det här borde väl räcka till gänget, va? Man ska ha väldigt lite bara av allting.
Det är väldigt små tacos, så jag tror det där kommer passa perfekt. Och nu så här, så den här kan man inte ta med ut i skogen, det är ju väldigt otympligt. Så man paketerar det här i en stor plastbunke. Tänk bara på att ha alla torra grönsaker. Om det nu finns torra grönsaker, men alltså som morötter, betor, zucchini och de här blastiga sakerna. I en bunke. Och sen kan du blanda ihop typ gurka, tomater. Om du har någon frukt du ska ha i, kan du ha i en annan. För då kommer det hålla sig fräschare mycket, mycket längre. Och liksom till lunch i alla fall. Och till och med över natten. Nu börjar vi bli klara. Jag har liksom skurit upp alla grönsaker, gjort den här majonnäsen. Och jag har ett bröd kvar. Ett litet bröd kvar. Du har kämpat på med de jäkla bröden alltså. Det vart en video om Emilias brödkavling. Ja, superbra. Men som sagt, slutliga resultatet, det får ni se på jakten imorgon. När vi ska bjuda jägarna på den här lilla tacosen. Härliga tacon. Ja, och receptet det finns i beskrivningen. Recept på tortillan finns i boken som ni också kan köpa via länken i beskrivningen. Yes. Vi kör igång det här, paketerar det och sen syns vi på jakten imorgon. Det gör vi. Då är det alltså dag nummer 2, Emilia. Dag nummer 2, det känns så jäkla spännande idag. Idag känns det som att vi kommer få lite älg på benen faktiskt. Och sen så kom ihåg nu, det kommer ju bjudas på lunch till jägarna och den vill inte missa. En riktigt fin, härlig vildsvinstacos. Jag är så jävla hungrig när du säger det. Jag känner bara, låt matte det vid lunch nu. Ja, nu drar vi igång med jakten istället. Det gör vi. Nu är jag ute på pass och det här är alltså samma pass som förra året. Ni vet när det kom 2 älgar, men jag tyckte de kom lite för snabbt och lite för långt avstånd. Släppte dem och jag hoppas att jag ska kunna få lite revansch. Kanske kommer lite långsammare i år, man vet aldrig. Men det är ett väldigt, väldigt vackert pass. Bara titta här liksom. Önskar mig lycka till. Spännande och skaplig. Fan vad han håller i bössan. 2 upptag på väg mot han. Fy fan. Nu håller du i bössan, Gabriel. Jag fick älg på mig. Den kom emot mig. Rakt emot mig. I liksom sly här. Så jag såg den på ganska långt avstånd. Och sen så fick den vind av mig. Vände. Och sen gick den på nästan samma ställe som förra året. Fast ännu längre bort. Och det var en ko och kalv som kom. Och det är på tok för långt avstånd för att skjuta. Hade det gått något långsammare och den hade kommit 50, 70, 100 meter närmare mig, då hade jag kunnat skjuta. Men det här var på tok för långt avstånd. Men det verkar som att det är ett turpass det här. För att jag har ju sett älg 100% gånger har jag stått där. Så det är ju fantastiskt, men så åter inte över än. Så jag hoppas att någon annan passkytt kan
få äran att få fälla en älg. Här har ni våran vildsvinstacos. Jag bara känner att jag är så jävla hungrig nu. Ja, jag med. Och det behöver inte vara svårare än så här när man lagar mat utomhus tycker jag. Absolut inte. Och Jag tycker det enkla är det goda, hörni. Verkligen. Jag hoppas att gubbarna och gummorna här bakom tycker om det. Och jag hoppas verkligen att ni har tyckt om det här avsnittet, för det kommer många andra liknande. Och prenumerera gärna på kanalen, men framförallt så ska ni prenumerera på Emilias kanal. Emilias jakt på smaker är länkat i beskrivningen här inunder. För att del 2 utav det här jaktavsnittet ligger ju faktiskt på Emilias kanal. Så nu tycker jag att ni ska klicka er vidare, kolla på nästa jaktavsnitt i den här jaktserien som vi gör tillsammans. Ja, tycker jag verkligen. Nu ska vi käka. Det ska vi göra. Tills nästa vecka får ni ha det jättebra. Hej då. Nu äter vi. Ja. Gud vad gott, alltså jag är så